Fru Gregorius, hon kom sent denna gång. Mottagningstiden var förbi. Jag narrade sist. Jag är inte sjuk. Jag är fullkomligt frisk. Det var något helt annat jag ville tala med doktorn om. Men jag fick bara inte fram det då. Jag har en så förfärlig avsky för min man. Jag är inte som människa. Han är alltid god och vänlig mot mig, men han inger mig en så förfärlig motvilja. Skulle inte doktorn kunna tala med honom? Säg att jag lider av en sjukdom. Något underlivslidande. Och att han måste avstå från sina rättigheter. Åtminstone för en tid. Rättigheter? Ja, men Gud i himmelen, hur har det gått till i människors hjärnor när man gör rättigheter och plikter av detta? Det stod genast klart för mig att här måste jag hjälpa om jag kunde. Förlåt, fru Gregorius. Det här ni kallar en mans rättigheter, har det alltid känts lika svårt? Det har alltid varit svårt. Men på sista tiden har det blivit mig outhärdligt. Jag vet inte vad det ska bli av mig om det här kommer att fortsätta. Men säg mig, fru Gregorius, har ni aldrig själv talat med en man om detta? Sagt honom hur mycket det plågar er? Och bett honom vänligt och vackert att skona er?